sia, men kvete I bergbel. Kanst du glana med later till det kväll. Jag bara inte att du inte var av paddlon I jar. Hur var det att spela för Fjarðafestivalinum? Det var dåligt. Det den. Vi tycker också. Det var nog speciellt. Det är största vi har spelat till och ja, det var väldigt hyggligt. Hur ser de festivalen det? Väl. Ordentligt väl. Jag blir positivt överraskad av Nekfon. Ordentligt. AG-festivalen och sommarfestivalen är det öl som det är mest av. Vad säljer det mest av här av Fjarðafestivalen? Det är mer ätande. Burgare, chips, sandwich och fiskchips. Och vad dricker folk? Det är vatten och sådär vatten. Allt under 0 promille.